Jag heter Per Edén, jag är plastikkirurg. Jag har jobbat med plastikkirurgi i över 40 år. Jag har också utvecklat många tekniker inom plastikkirurgin, bland annat inom bröstkirurgin. På Art Clinic jobbar vi med kvalitet och utveckling som en av våra viktigaste frågor. Det är naturligtvis så att kvaliteten på våra behandlingar och resultatet är otroligt viktigt för patienterna, men det är jätteviktigt för oss också. Samtidigt så är ju säkerhet någonting som ändå ligger som den viktigaste delen i det här. Och det tittar vi mycket på, hur vi ska erbjuda en väldigt, väldigt säker vård för våra patienter. Anledningen till att man har såna här kurser och genomför demonstrationsoperationer är ju att det finns många kirurger i världen. De kanske har hållit på länge med det här, men de har behov av att utveckla sig och säkerställa resultaten. En sån här demonstrationsoperation går ju till precis som alla operationer går till. Man kommer på konsultation och man genomför kirurgin. Så för patienten som har funderat länge på att göra någonting åt sin hängbyst kommer uppleva det på samma sätt som hon hade kommit för en operation annars. Skillnaden är att det är kirurger som går kurs, lyssnar på föreläsningar och några av dem kommer också få vara med och titta i operationssalen. De patienter som vi söker till den här kursen och demonstrationsoperationen, det är patienter som länge har tänkt på att göra något åt sin hängbyst. Patienter som vantrivs med utseendet och som önskar en estetisk förbättring av bysten. Det kan vara kvinnor som har ammat eller som har gått ner i vikt eller som har medfött häng i bysten. Men det är framförallt kvinnor som har en hängbyst, eftersom det är lite speciellt att operera en sån. Och det kräver väldigt speciella analyser och undersökningar, och det är det jag ska lära kirurger.